Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket. Där vi idag ska tryckkonservera. Jag ska göra en biff stroganoff på älgkött. För älgkött var det jag hade mest av i frysen just nu. Så häng på! Jag kommer göra en dubbelsats av det här receptet och jag kommer länka receptet nere. Det finns på Healthy Cannings hemsida. Så vad vi behöver är 2 kilo kött. När man tryckkonserverar så behöver det inte vara något fint kött. Jag kommer att använda ytterlår. Sen ska vi ha champinjoner. 200 gram. Vi ska ha lök 300 gram. 4 vitlöksklyftor. Vi ska ha salt, persilja, timjan, svartpeppar och worcestersås. Och det här är ett recept som vi gör inte kokar upp utan vi blandar allting rått och lägger det i burkarna. Sen så fyller vi på med köttbuljong när vi konserverar. Så vi börjar med att hacka löken. $300 gram. Vitlöken tar vi och skivar. Sen så har vi en stor bunke där vi kan få plats att blanda allting. Där vi hivar ner. Så ska vi ha champinjoner som också bara ska skivas. Och svampen skulle vara 200 gram. Inte riktigt, lite till. Så. Och då har vi ner det också i den stora grytan. Då fortsätter vi med köttet, som i det här fallet är älg. Och här är det egentligen välja hur stora bitar man vill ha. Jag föredrar att inte ha allt för stora bitar. Och senor och sånt vill jag inte ha med. Det här tycker jag är ganska så lagom stora grytbitar. Och fördelen när man tryckkonserverar är att man inte behöver ha så fint kött, för köttet kommer bli väldigt mört i och med processen med tryckkokningen. Då var allt köttet också kubat. Så här i bunken nu så har vi då köttet, vi har champinjonerna, löken och vitlöken. Nu ska vi ta och blanda ihop alla kryddorna och hälla över här sen. Här ska vi då ha svartpeppar, 2 teskedar. Vi ska ha 4 teskedar med salt.
Jag använder Himalaya-salt. Viktigt är att man inte använder salt som har antiklumpmedel i sig. Vi ska ha timjan. Egentligen ska det vara 4 teskedar, men jag har inte så mycket. Vi tar det som finns. Som var typ 1,5. Vi ska ha 4 teskedar med persilja. Sen ska vi ha worcestersåsen. Och det ska vara 8 matskedar av. Det jag glömde säga när jag pratade om ingredienserna förut var att vi ska ha tomatpuré i också. Lika mycket, 8 matskedar. Så, nu rör vi ihop det här lite grann innan vi häller över det över den stora skålen. Då ska vi över det här över i köttblandningen och så ska vi röra ihop det ordentligt. Sen kan man antingen använda en stadig slev eller så använder man en hand. Så blandar vi runt det här så det blir kryddor på allt. Nu tycker jag det börjar se ut som det är ganska så jämnt fördelat faktiskt. Kan vi ta och fylla på burkar. Jag använder halvlitersburkar idag. Det man helt enkelt gör är att man fyller på. Vi ska fylla på så det blir ungefär 3 cm kvar till kanten. Dessutom så är det här som jag sa tidigare, att vi inte har tillagat innan, så då trycker vi till det lite grann. För de kommer att minska lite i storlek. Under tillagningstiden. Under tiden jag har gjort det här så har jag haft en gryta med buljong som jag har värmt upp. Och det här har jag bara använt köttbuljongstärningar. Så vad jag gör nu är att fylla på den här varma
buljongen i burkarna. När vi har fyllt på buljongen här upp till så att vi har ungefär 3 cm kvar, vilket i de här mason jars-burkarna är väldigt enkelt, för det är precis här där ringen börjar. Då kommer vi till den viktigaste delen, och det är att vi ska ha bort alla luftbubblor. Och jag använder bara en metpinne. Sticker man ner den, ser att det kommer upp en massa luftbubblor här. Så går vi igenom alla burkarna och gör det. Och om vi sedan ser att det behövs justeras med mer buljong, så fyller vi på. Och en liten spaning här från sidan, så ser vi att den där behöver fylla på lite i. Det här ser bra ut. Där kan också behöva lite till. Här med. Här borta också. Så det ska jag fylla på lite grann. Nivån på buljongen är justerad. Och innan vi sätter på locken så tar vi och torkar av kanterna med lite vinäger. Och här känner man ju också om det skulle vara så att någon burkkant inte är okej. Mason jars har ju sådana här tvådelade lock. Där man skruvar på en ring. Och då ska man inte skruva för hårt, för tanken är ju liksom att luften ska kunna pysa ut. Utan man skruvar bara så hårt att man lätt får till det med fingrarna. Så där, då ska vi köra igång och tryckkonservera. Så här i så har jag 3 liter vatten som jag nu håller på och värmer upp så att de ska bli ungefär samma temperatur som är på burkarna just nu. Sen ska jag tillsätta lite vinäger också, för vi har väldigt hårt vatten här. Så om man inte vill ha en massa kalkavlagringar på sina burkar så kan det vara bra att tillsätta lite vinäger. Och det är bara en skvätt. Och sen så ställer vi bara ner burkarna. Som ni ser så står de så att de inte nuddar vid varandra. De kommer ju kunna hoppa lite sen när det kokar här, så då vill man inte att de ska skada varandra. Så nu sätter vi på locket.
Så locket på en tryckkonserverare har på den här modellen som är Presto, har en gummiring som ska se till att det blir tätt. Det finns en liten luftningsventil här, den kollar man så att man kan titta rakt igenom så det inte är något stopp. Det finns en låsmekanism här som kommer att åka upp när det är tryck i kokaren så att man inte kan öppna locket. Den kollar man också att den funkar. Och sen finns det också en liten ventil här. Om det ska vara något som går fel så kommer den här att lossna och släppa ut ångan. Nu sätter vi på locket och sen så låter vi det här koka upp. Nu kokar det för fullt här och ni ser att det här lilla låset fram till har åkt upp. Och det kommer ut ånga ur det lilla luftningshålet där. Nu ska det här få stå och lufta ur sig i 10 minuter. När det kommer så här ånga i en stridström. Så då sätter jag timern på 10 minuter. När 10 minuter nu har gått och det har luftat så är allt man behöver göra är att sätta på lilla vikten. Och sen så börjar den att bygga upp tryck i grytan och den här lilla vikten kommer att börja vicka. Och då får vi justera temperaturen på spisen så att den inte vickar för mycket. När den börjar vicka och har kommit upp i rätt tryck så kommer vi att sätta timern igen. Och eftersom det här är halvlitersburkar med kött i så ska vi konservera dem i 1 timme och 15 minuter. Nu ser ni att den är igång och vickar och släpper ut ånga. Och nu sänker jag temperaturen lite grann på spisen för jag vill inte att den ska vicka allt för mycket och släppa ut allt för mycket ånga. Jag tycker det är lagom om den låter lite som ett gammalt ånglok. Nu börjar den lugna ner sig lite som ni ser. Och när jag ser att den vickar stabilt då sätter jag igång timern på 1 timme och 15 minuter. Och sen är det viktigt att se till att den inte stannar av. För om den stannar av så är man tvungen att börja om med tiden helt och hållet. Så därför är det bra att hålla sig i köket där jag kan lyssna och se att den hela tiden vickar på som den ska. Men ungefär så här så ska den hålla på att vicka. Så nu sätter jag igång timern. När tiden är ute så är allt man gör att stänga av spisplattan. Sen får den här stå och gå ner i tryck. Kommer se det på tryckmätaren. Där kommer den. Och på att den här lilla stoppen kommer att åka ner när det inte är något tryck kvar i grytan längre. Och då så först så kan vi ta av locket. Men nu får den bara stå här och vänta. Nu har trycket gått ner och lilla spärren har åkt ner. Så allt vi ska göra nu är att lyfta på tyngden och sen ska vi lägga locket lite på glänt. Tyngden bara ta av. Och sen öppnar vi. Och sen vinklar vi den lite bort ifrån oss eftersom det är en massa varm ånga här inuti. Och sen får den ligga lite på glänt här ett tag och ånga ur sig lite innan vi lyfter ut burkarna. Då tar vi och lyfter av locket helt och hållet nu och sen lyfter vi upp burkarna.
Börjar de att stänga sig när det låter så här. Locken. Nu låter vi de här stå här över natten, så får de svalna och komma ner i rumstemperatur, så tittar vi till dem imorgon och ser att det har blivit vakuum ordentligt i dem. Så syns vi då. Dag 2, och vi ska ta av de här ringarna. Jag har kollat att alla har vakuum. De här burkarna är så att locken är en liten upphöjning i mitten, så när det har blivit vakuum så går den upphöjningen inte att trycka på, utan de har slutit sig helt. Så vi tar av locken och sen så ska vi ta och tvätta av dem lite också med vatten och diskmedel. Då har vi 8 burkar färdig beef stroganoff, gjord på älgkött, så älgstroganoff. Nu ska jag bara märka upp de här med vad det är i och årtal, och sen så kommer jag ställa ner dem i matkällaren. Hemmagjord snabbmat. När jag ska använda det här sen så är det bara att värma upp, och sen så reder man av det med lite mjöl för att få lite tjockare konsistens på såsen. Servera det med ris, potatis eller pasta, vilket man känner för. Så testa gärna om ni är sugna, så syns vi i nästa video. Hej så länge!